förlåt, men jag är inte härifrån. Jag kommer ifrån Pollen. Jag kör mellanmål. Den var billig. Här står jag och tränar på mitt sexpack. Här står jag och håller låda. Fatöl? Det var nog egentligen när jag åkte till Spanien. Heja klacken! Heja klacken! Jag har varit där förut då, så det blir ju Spanien. Åh nej! Dina jobbiga kipar. Mäh! Jag har hört att det är en humla bra film. Jag sticker in. Vad gör du? Diskostek! Galen bil från Frankrike. La bil. Jag ska köra squash. Suck in i helvete! Jag är på bröllop.